Hej! Vad heter du? Jag heter Effie och jag är 16 år och kommer från Krokebol här i Värmland, som är en liten by. Nu vill jag nästan lyssna på dig. Ja, vad ska du sjunga för? Jag ska sjunga Irreplaceable med Beyoncé. To the left, to the left, oh, oh, oh. To the left, to the left, yeah. To the left, to the left, everything you own in the box. To the left, in the closet, that's my stuff, yes, if I bought it. Please don't touch, and keep talking that much, that's fine. But could you walk and talk at the same time? It's my name that's on the jack, so come move your bags, let me call you a cab. Standing in the front yard, telling me how I'm such a fool. Talking about how I'll never ever find a man like you. You got me twisted, you must not know about me. You must not know about me. I can never know to you in a minute. Matter of fact, he'll be here in a minute. Baby, you must not know about me. You must not know about me. I can never know to you about tomorrow. So don't you ever for a second get the ticket. You're irreplaceable. Du har något intressant, men inte riktigt dags än, tycker jag. Nej från mig. Jag skulle gärna vilja se mer av dig i Stockholm och se vad du skulle kunna göra mellan nu och då. Så jag säger ja. Då har du ett nej och du har ett ja. Och jag tycker att du har tillräckligt bra grundkvaliteter för att det ska vara värt en chansning. Så jag säger också ja. Och då kommer tråkiga jag in i bilden. Och jag kommer att göra Alexander besviken, men jag kommer göra dig glad, så jag vill se dig i Stockholm. Mm. Ja, tack så mycket. Ja. Så syns vi i Stockholm. Group hug. Hälsa pappa också. Hälsa. Hej då. Hej.